Vi vänder oss till bordet där ingen mindre än Peter Apelgren sitter. Var det 3 miljoner? Nej, 500 000. Jag tyckte att 3 miljoner. Ja, nu drog du ner det. 3 miljoner, ja, hej då. Den här glädjen dämpades plötsligt när du hade högre förväntningar. Då. Jag tänkte, jag så här, och så var så coola ni var. Men en halv miljon, det är inget sådär. Det är inget att bråka om. Vi är delvis coola för att vi har inget manus. Utan vi måste prata, vi måste improvisera. Bollar du in det snyggt där? Ja. Och din nya föreställning heter Improvising. Ja. Och det gör ju livet lättare om man slipper följa manus. Ja, gör det? Ja. Tänk Miles Davis, va? Han improviserar ju. Ja. Men han kunde inte köra helt fritt ändå. Han var ju tvungen att vara i samma stad som de andra musikerna i bandet och på samma gång, i samma tonart och i samma intervall och sådär. Så det är ju det handlar om. Alltså att man får ju köra lite fritt i det rummet eller där inne. Men du får inte bajsa på någons rygg ändå, va? Nej. Nej, nu fick jag en bild i huvudet här. Jag förstår det. Alltså, det var en metafor. Ja, det var en metafor. Men improvising, du sätter alltså vissa ramar. Vilka är det då? Ramarna kan vara att jag är dålig på engelska. För att jag gick sängvägen för att få skolbetyg. Jag var hemma och var sjuk ganska mycket. Jag tyckte det var kul. Ja, men det är ju en åldersfråga också, det här med hemmar också. Jag menar att vi har samma rum där. Men då berättar jag en engelsk historia med de verktygen. Jag har alltså 22 ord, engelska ord och armar och ben. Berättar jag en historia. Och den varierar den här historien då. Den får jag reda på alldeles innan så här. Nu är det den att lejonet ramlade 3 gånger i bajs, om ni kommer att veta vilken det är. Och då berättar jag den. Så här, yes, det var som man. Och så är jag osäker på, there was a man. Det, för er låter det ju lätt, va? Ja. Men det kan också vara så att jag säger, here's the man. Alltså, jag har ingen känsla för hur engelska bör låta. Utan ibland kan det vara helt nästan som estniska va, för en del. Och då gör jag det. Det är en ram då. Ja. Och så kör jag den. Ja. Men den här liksom känslan för improvisation, grundar den sig i att du inte orkar lära dig ett manus liksom punkt i pricka? Eller är det bara en begåvning som måste... Det är ju inte så att manuset är finare. Det står ju inte över det fria. För allting är ju liksom, kommer ju från samma källa så att säga, om du gör ett manus så här. Exempelvis om man hör på spanarna, vet du, i P1 så finns det ju spanarna där. Då har de ju vissa bitar lästa, det har ni väl fattat som de har skrivit. Och så har de vissa bitar där de pratar fritt. Men då gör de allt de kan för att det ska låta som det hänger ihop. Men vi hör ju det direkt, läst, Sissela Kyle. Sagt fritt, Sissela Kyle. Läst, sådär va. Vi hör det direkt. När det är på riktigt, för då trampar vi runt och öppnar upp lite bättre. Och då är väl nyckeln till en lyckad improvisation är att vara så väl förberedd så att det ser ut som att inte är förberett. Nu närmar vi oss något. Men så är det, va? Ja. Alltså, jag måste vara så trygg också att veta vad jag snackar om. Det är inte roligt om jag pratar med Edvard Munch och inte vet vilket århundrade han levde. Jag måste vara ganska påläst där. Då kan jag inte sitta och googla och grejer under tiden. Mm. Jag pratar. Men den här förmågan då, för det är inte särskilt lätt att improvisera då alla gånger. Det är inte någonting som kommer naturligt till alla människor, om man säger så. Hur grundade sig den här förmågan hos dig? Ja, men dels så är jag ju helvetiskt ordblind. Jag vet inte hur många streck det är på stort E exempelvis. Det ser ut som en kam för mig. Så här, va? Men, och sen så stammade jag ganska svårt när jag var yngre. Jag gör det fortfarande, men jag har lärt mig att täcka över det lite så här. Sminka över det snyggt, va? Så att då måste man hitta på lite snabba ändringar så här. Då kan jag inte säga orkanen fit off. Nej. Utan då måste jag ju säga den här orkanen som framskärs orkan, eller den här. Vi hade inte heller tänkt säga det. Nej, jag fattar det. Och det kom ju upp när jag skulle hit. Jag tänkte det är nästan det roligaste. Jag har terroriserat med och kallat folk för orkanett fit off och sådär, bara för att jag ska dölja det lite grann så när jag presenterar folk i föreställningen till och med. Så bra tycker jag det är. Ja. Det finns ju en dimension där som kanske förenar oss lite grann, men som jag tycker är genial hos dig, det är att du är så löjlig. Ja, tack. Du vårdar löjligt. Men det är också så att man tycker väl kanske det man inte förstår är löjligt, alltså nonsens.
poesi, ja, tänker man säga. Det är löjligt att Jesus red in i den heliga staden på en bittermandel. Alltså, det tycker man är löjligt, men bilden är ju fruktansvärt rolig om man ser den framför sig. Va? Tänk vad han skulle impa på gänget där i den här byn. Och så här. Där kommer ju, han är ju våran kung. Han kommer på en gigantisk bittermandel. Eller på en stor koltrast. Alltså, det är ju jävligt imponerande. Och ingen skulle ju fråga sig om han var Herrens son. Va? Men alltså, vaknar du varje... Jag följer ju dig på Instagram. Nej. Skinntrumpeter. Ja. Det är alltså, det är några... Det var hemskt. Det är löjligt. Ja, det är väldigt knasigt. Extremt löjligt och extremt fritt. Här ser vi till exempel ett exempel. Oj, nu har jag ingen glasögon på mig som är så väldigt gammal. Så jag kan överhuvudtaget inte läsa. Men jag kan berätta då. Grejen är att han som sitter och snackar, den här vitåriga killen. Han berättar en väldigt enkel och dålig historia. Men för att förbättra det så har han lagt på stora halvkilosklumpar med hasch på elden. Alltså, det är bara så här en historiebeskrivning då. Alltså, det är inte en av de bästa. Nej, det finns en till, tror jag, faktiskt, som jag skrattade ännu mer åt, som kommer här. Nej, det kommer inte alls. Men improvisera. Men du måste berätta om föreställningen. När kör... Det är ju nu. Ja, typ igår. Det gick så in i helvete dåligt. Ja. Tycker du? Nej, alltså allvarligt talat, det var verkligen så här. Och det var ju full sluring, som det hette i början. Folk stod upp och det var fullknökat och det var kö utanför. Det var liksom lapp på luckan. Allting gick bra. Ja. Jag hade ny smokingjacka och grejer så här. Och så fräsch, va? Och kommer in. Projektorn. Pang! En minut i smallen. Mm. Jag får improvisera på riktigt. Det är inte lika roligt. 20 minuter. Bom! Gick den åt helvete igen. 4 gånger gick lampan och projektorn. Och du bygger ändå det på att jag har reagerat till bilder. Jag tror att det var en sån dag. Min man skulle till Kalmar och bilarna gick sönder i Västberga. De kom en kvart för sent och fick rusa upp på scenen. Det var inte er artisters dag. Ändå är det den 13 idag. Det är föreställning idag igen. Improvise. Ja, idag har vi helt nya glödlampor. Tack snälla för att du kom hit. Stort ni får gärna komma om ni vill. Mm. Och efteråt alltså. Tack så mycket. Tack. Peter Appelgren, improvising turné runt om hela landet.